Shugo Femme Nol Neyo. Hoppas att det blir inte störd medan de borrar någonstans. Okej. För ett 100 meters lopp har man mätt upp följande data som ni ser här nu. Så har vi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okej, bestäm i. Aha. I prim 5. Så drar med i prim 10 med hjälp av tabellen. Så vi måste först veta i prim 5. Det vill säga, vi ska titta den. Centralkvoten säger att vi kan måste använda 6 och 4. Okej. Så har vi 38,13. Subtraher med 20,59. Dividerat med 6. Subtraher med 4. Okej. Min räknaren. Så har vi öppnar jag den. Så 38,13. Subtraher med 20,59. Dividerat med 2. Så 8,77. 77 meter per sekund. Nu är det i prim 10. Så jag ska använda den. Och fy. Så har jag 84,28. Subtraher med. Och fy. Ja. Okej, 84,28. Subtraher med 9 då. Så har vi 66,91. Dividerat med 11. Subtraher med 9. Så har vi. Stänger, öppnar jag en parentes. Så 84,28 subtraher med 66,91 blir det. Okej, stänger jag den, dividerat med 2 igen då. Så får vi 8,685. Så får vi här nu då i prim 5 och i minus i prim 10 så har vi 8,77. Det här också meter per sekund. Så drar jag med 8,685. Så får vi 5. Sen den här blir. Den här blir 6. 6. 8. 0,085 blir det ju. Meter per sekund. Skillnaden då. Som ni ser här kanske, om vi ska tolka lite här nu då. Så som ni ser här är att i prim 5, alltså hastigheten här. Är knappt. Väldigt, väldigt lite. Högre än hastigheten i 10 sekunder efter 10 sekunder. Så det var det. Så. Ja, det fick vi 0,085 meter per sekund skillnaden mellan dem.